Skriv bråket en åttondel decimalt. Okej, vi ska göra om bråket ett åttondel till ett decimaltal. Det borde vara 0, någonting för att det är mindre än ett. Men vad ska det vara? Och en del av er vet säkert för att man kommer ihåg att en åttondel är samma sak som 0,125. Kommer man inte ihåg det så kan man lista ut det på ett bra sätt som alltid funkar. Ganska bra i alla fall. Okej, vi tar en åttondel och sen kollar vi. Kan vi liksom förlänga det och multiplicera nämnaren med någonting så att vi får tiotal här? Någonting dividerat med 10. Nej, vi kan inte multiplicera 8 med ett heltal så att vi får 10. Kan vi få hundratal? Nej, vi kan inte multiplicera 8 med ett heltal så att resultatet är 100. Men däremot så kan vi göra om det till tusendelar. För om jag multiplicerar 8 med 125 gånger 125 så blir det 1000. Och för att jag inte ska förändra mitt bråk då så måste jag multiplicera täljaren med samma sak. Alltså förlänger jag det här bråket med 125. Och 1 gånger 125, det är precis 125. Så då vet vi hur många tusendelar detta är. Det är 125 stycken tusendelar. Men det här skulle vi kunna dela upp. Vi ska säga okej, vi har 125, alltså 100 tusendelar. Och sen så har vi 20 stycken tusendelar vi ska lägga på det. Och till slut så ska vi lägga på ytterligare 5 tusendelar på det. 100 plus 20 plus 5 blir 125 av samma sak, tusendelar. Men då kan vi se här att vi kan förkorta det här första bråket. Vi kan ju faktiskt förkorta med 100. För både 1000 och 100 går att dela med 100. Och vårt andra bråk, det ser vi att vi kan förkorta med 10. Så här så får vi samma sak som 100 dividerat med 100 är 1. Och 1000 dividerat med 100 är 10. Och det andra bråket ger 20 dividerat med 10 är 2. Och 1000 dividerat med 10 är 100. Och det sista, vi vill behålla tusendelarna där. Och varför då? Jo, för vad betyder det här nu då? Ja, vi har en tiondel, vi har 200-delar och vi har 5 tusendelar. Och efter ett kommatecken kommer ju i första positionen, hur många tiondelar har vi? En. Sen säger vi hur många hundradelar vi har? 2 stycken. Och till slut, hur många tusendelar har vi? 5 stycken. Så en åttondel är detsamma som 0,125. Det här är att gå från bråk till decimalform.